Ett. Två. Kör. De är iväg snabbt mitt i banan, Gear Extension. Vi har där utvändigt 6 Kulani. Det var ett galopp för nummer 3 Sweet Eddie. Gear Extension tar hand om täten, pressar på utsidan 6 Kulani. Tredje invändigt, Order by Box. Första häst i andra spår, 2 Nyhet. Fram där bakom 7 Mason Plage. Vi har också där på innerspår hittar vi nummer 4 Katinka. Tredje paret utvändigt har vi nummer 9 On Track Keys Black. Ut i andra paret utvändigt hittar nummer 1 Order by Box. Då släpper nummer 6 Kulani till nummer 2 Nyhet när halvarvet öppnades på 16,7. I det tredje paret utvändigt On Track Keys Black har bakom sig Hanky Dory Digato. Vi har där på innerspår också 8 Orlando Triss avslutar. Det gör duon Jeppas Picasso tillsammans med Sweet Eddie. Där framme har vi nummer 2 Nyhet främst. Kulani följer som andra. Vi har där i andra spår nummer 1 Order by Box. På väg framåt i spåren 9 On Track Keys Black. Där bakom finns också i ett andra spår Hanky Dory Digato och Jeppas Picasso samtidigt som Nyhet har varvat på tiden 16,9. Har nu sällskap av 9 On Track Keys Black. Order by Box andra utvändigt 7 Mason Plage. Vi har där Hanky Dory Digato, 11 Jeppas Picasso. Vi har det rygg på ledaren Kulani. Gear Extension följer där bakom. Vi har också tredje paret invändigt Gear Extension, fjärde invändigt Katinka. Där har vi 8 Orlando Triss och nummer 3 Sweet Eddie. När vi nu går ut på den sista bort långsidan Nyhet tillsammans med On Track Is Black. Kulani i rygg på ledaren och Bio Box är i andra paret utvändigt. Instängt där 5 Gear Extension. Ut i andra spår. Tredje spår har vi nu med 10 Hanky Dory Digato. Hittat ut också 8 Orlando Triss gjort i ett andra spår. Försöker sakta men säkert söka sig framåt. Vi har med i spåren också 11 Jeppas Picasso. Men nummer 2 Nyhet har fortfarande kommandot där framme. On Track Is Black är på utsidan. Kulani fastlås i rygg på ledaren. Upp som fjärde Order by Box. Vi har Hanky Dory Digato. Instängt läger Orlando Triss. Där finns också Jeppas Picasso. Men det är långt fram till ledande 2 Nyhet. Som nu provar att rycka undan. Öppnar upp en lucka till nummer 6 Kulani. Vi har i mitten av banan On Track Is Black. Här ute spurtar Hanky Dory Digato och Jeppas Picasso med något nyhet. Det är ingen nyhet att säga att han vinner det här loppet. Rickard Skoglund, Robert Berg, 2 Nyhet.